Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nika och Grian. Jag ska gå igenom vilseledande statistik. Ibland många affärer, när de vill jämföra deras resultat med andra företag, inte bara affärer, företag menade jag, då använder de ibland sådana vilseledande statistik. Det här är en av dem som ni ser här nu. Förra året sålde en affär 2000 tv-apparater. I år har samma affär sålt 4000. Vilket av diagrammen visar försäljningsökningen på ett riktigt sätt? Och vilket är vilseledande? Förklara. Ja, även samma företag, de vill skryta ibland också. Eller dölja någonting som inte är så bra. Så använder de sådana vilseledande statistik. Vi ska titta på diagram A här. Där fördubblats ju. Det ser man här. Det fördubblats. Alltså det här är 2000. Det motsvarar 2000. Jag hoppas att ni ser min. Ni ser inte. Den här motsvarar 2000. Det bestrider att det här motsvarar 2000 och den här motsvarar 2000. Så det blir 4000. Det var okej. Okay. Diagram B, det är exakt samma. De har börjat med 2000. Så, som ni ser där. Och sen, ja, plötsligt ändrade de storleken på TV. Så om jag skulle göra så här nu då. Ser ni att det blev nästan 4 gånger större. Men enligt siffran där är det bara 2 gånger större. Så man kan, det får man inte göra. Om man har börjat den här storleken, man måste fortsätta med den storleken. Man kan stapla upp på något sätt. Inte att breda ut den. Så vi tittar på ett annat exempel då. Här. Vilket av diagrammen visar upplagorna på ett riktigt sätt och vilket är vilseledande. Förklara. Vi ska titta på nyheten. Här är det bara skillnaden mellan dem. Egentligen nyheten och senaste nytt är bara 5000 skillnaden mellan dem. Om man tittar på den här då. Och det är nästan en jättestor skillnad. Varför det? Därför den här delen. Och det är från 0 till 19000. Då får man inte göra heller. Om man vill göra att det bara 1000 emellan. Så åtminstone man har börjat här. Åtminstone någonstans här. Och då så är det okej. Okay. För att trycka ner det senaste nytt. För att visa att man är störst. Ja, alltså tidningen Nyheten. Det är inte så bra. Här är det mycket bättre, den här diagrammen. Ser jag att det är 25 och 20 000. Det är bara 5 000 emellan. Det var väldigt bra. Okej. Så jag går igenom alla uppgifterna också i boken. Jag kom tillbaka gärna. Den här är inte svår del av boken. Men jag går igenom ändå så att för de som läser själva. För ja, inblick hur jag tänker och hur boken tänker. Eller de som har skrivit boken. Lycka till!